Ja, att vårdens effektivitet avgörs i mötet. Det innebär ju att det är där de viktiga besluten fattas. Det är där du i princip fattar även de ekonomiska besluten. Du tar ställning till behandling, utredning. När regeringens utredare Göran Stiernstedt fick i uppdrag att se över den svenska hälso- och sjukvårdens effektivitet slog han fast att värdet i vården skapas i mötet mellan personal och patient. Däremot finns det inget som säger att det mötet alltid måste ske fysiskt. Tvärtom lyfts de virtuella mötena fram som ett sätt att skapa just en effektivare vård närmare patienterna. Alltså ett virtuella möten tror vi är ett sätt att effektivisera. Men man ska välja när man ska ha de här virtuella mötena. Det kan ju till exempel företrädesvis vara med patienter som du redan känner. Det kan med fördel vara ett enklare återbesök till exempel. Det kan ju också vara extern medverkan av anhöriga eller någonting sånt. Jag vill i virtuella möten också inkludera faktiskt att patienten kan ju med kroniska sjukdomar som är större delen av hälso- och sjukvården kan ju själv till exempel gå in i sin journal och kolla att labbvärdena ser okej. Då behöver man kanske ingen möte alls. Men det är en form av virtuellt möte för patienten möter ju vården även om det inte fysiskt är någon på andra sidan. Enligt konsultföretaget McKinsey kan de virtuella mötena innebära att svensk sjukvård årligen sparar så mycket som 20 miljarder kronor. Men vad är då ett virtuellt möte? Mattias Ekman är affärsutvecklare inom hälso- och sjukvård hos Microsoft, som tillsammans med e-hälsoföretaget Cambio Healthcare Systems har skapat en integrering mellan sin kommunikationsplattform Skype for Business och Cambios vårdinformationssystem Cambio Cosmic. Resultatet är en färdig plattform för att genomföra virtuella möten mellan läkare, patient och i vissa fall också en tredje part. Ja, det är jättespännande. Det som håller på att hända just nu är att Cambio håller på att ta ett ledarskap kring digitaliseringen av besök via läkare och patient genom att de har valt att integrera sitt journalsystem med Skype for Business. Och det är de faktiskt bland de tidigaste leverantörerna i världen att genomföra. Ja, det som är intressant att första steget är ju att möta patienten och läkaren med bild. Men vi ser oändliga möjligheter i en plattformsförmåga där man till exempel vill ta med en anhörig eller ta med en tolk. Och i framtiden ser vi även att realtidsöversättning av språk gör en stor inflyttning av nyanlända människor, så att få hjälp av tolk eller att IT-stöden hjälper till att översätta språk är en viktig sak. För vårdpersonalen finns systemet paketerat i det redan existerande vårdinformationssystemet Cambio Cosmic, som hanterar administrationen kring videosamtalet på samma sätt som om det vore ett fysiskt samtal. Enkelt, vilket är ett nyckelord även ur patientperspektiv. Ja, det är extremt viktigt att det här sker på ett enkelt sätt för användarna så att vi kan nå alla olika människor i samhället. Så att i princip så behöver en dator eller en telefon och en webbläsare. I framtiden så ser vi också att Cambio kommer leverera ett antal olika appar och de laddar man ner precis på samma sätt från olika app stores. Ett av landstingen som tagit på sig en ledartröja när det handlar om att skapa en modern och uppkopplad vård är Uppsala. Här har man sedan många år öppnat upp för journaler på nätet och man ser bara positivt på utvecklingen. Det är ju att vi ser att det blir väldigt många fler personer, en åldrande befolkning till exempel, och vi ser att det är fler som vänder sig till vården. Och i det skedet som vi ser nu framöver så måste vi ha en förmåga att kunna ta emot fler patienter. Och då kan inte vi använda gamla metoder, det är inte möjligt, för då kommer vi inte kunna räcka till. Och där ser jag att besök via digitalisering, via e-hälsa är en möjlighet som jag tror många medborgare tycker är spännande, men som också skulle kunna underlätta ganska mycket för vården. Man skulle kunna träffa många fler patienter än vad man gör om man träffar personer fysiskt. Det är helt nödvändigt att digitalisera vården, skulle jag säga. Det är inte bara viktigt, det är nödvändigt. Det är en överlevnadsfråga för hela hälso- och sjukvården.